Idag så ska du få följa med mig och Jenny till restaurangen Stockholm Fisk. Stockholm Fisk har legat på Vasagatan 1 i Stockholm, precis bredvid centralstationen, sedan 1997. De ingår i Medandersgruppen, så det innebär att de har ju Tysta Marie och Lavinblad, Ångbåtsbryggan, Vedhånsfisk, KB också under sitt parasoll. Nu har de byggt om, så nu är det lite mer öppet och lite trevligare när man kommer in där. Mycket stora ytor. Vi blev passerade precis vid fönstret så vi kunde titta ut över Stockholmsnatten där. Menyn, ja, det är ju skaldjur och fisk som går igenom. Självklart om man kan så börjar man med ett glas champagne. Det här var fantastiskt, en Blanc de Blanc. Och den här kunde man verkligen njuta av, det kan jag säga. Vinlistan är noga utvald med fantastiskt trevliga viner. Eftersom vi var så otroligt hungriga så tyckte vi att det hembakat surdegsbröd med vispad brynt smör och kallpressad olivolja lät perfekt som en liten snack. Och om man är på en restaurang som serverar fisk, så varför inte börja med sill och strömming? Strålande. Vi valde 5 sorters sill. Och vad passar bäst till sill och strömming? Jo, naturligtvis en liten galopp och en snaps. Så var det då dags för varmrätten. Och som varmrätt så valde jag hälleflundra med purjolök, dill, champagnesås och potatis. Det var inte så mycket champagnesås och den var fantastiskt god, så jag bad om lite extra. Jenny däremot, hon valde 2 stycken förrätter som varmrätt. Gratinerad hummer, dragon, fänkål, chili, parmesan och brioche. Och dessa drottning kammusla, vitlök, chimichurri, chorizo och mandel. Den var otroligt god. Till det en flaska vitt vin, en Albarino från 2022. Fisk är verkligen något man ska njuta av på restaurang om man kan, och speciellt om de är experter på fisk. Men nu är det dags för desserten. Samma sak där, fanns ett par otroligt trevliga alternativ som dessert. Men vi fastnade för den här. Vinteräpple, stekt mandelkaka, vaniljglass och mandelkrisp. Och då jag är stort fan av dessertviner så gick jag igenom listan och hittade en Sattlerhof som var väldigt passande till den här maträtten. Stockholm Fisk är ju mest känd också som en affärskrog. Det innebär att priserna är ju lite högre. Men råvarorna fantastiskt bra. Och då kanske du undrar, vad kostade hela kalaset? Om man går igenom allting som vi njöt utav, så hamnade notan på 3155 kronor för 2 personer plus dricks. Jag måste säga det att Stockholm Fisk håller verkligen måttet här. Det var genomgående bra. Otroligt trevlig personal som var väldigt lyhörd. Maten var väldigt, väldigt god. Kan verkligen rekommendera ett besök på Stockholm Fisk. Det var allt för den här gången. Vi kommer gå ut på mer äventyr också, så häng med. Prenumerera så får du veta när vi lägger upp nästa video. Ha det så bra tills dess och njut av livet.